Ja, Albin, en kväll med blandade känslor. Det negativa är såklart Felix Persson som får lämna efter skada. Det positiva är ju 2 poäng och 3 mål från dig. Först och främst, om vi börjar vid målen där, hur skönt är det att äntligen lossna nu? Jo, men det är jätteskönt som du säger. Att släppa lite. Ibland flyter det på, bara gjorde det idag, så det var riktigt skönt för egentligen. Om vi ska jobba oss igenom matchen, ni tar ledningen ganska tidigt och första halvlek står 3-0, men helt ärligt så kan ni faktiskt ha 4-5-6-0 också. Var ni nöjda i paus? Ja, men vi kände ju att spelet var väldigt bra, vi hade väldigt många lägen, så det hade kunnat stå betydligt mer i halvlek, men ja, det flyter på i andra, så det var bra. Vad pratar ni om i paus? Nej, men det var fortsatt egentligen. Vi var nöjda med det som var, så det var fortsatt att köra på. Och direkt i den andra halvveckan så tappade Felix Persson egentligen skäret på vänstersidan. Hur uppfattar du situationen från ditt håll? Nej, jag var på bänken, så jag såg inte riktigt hur han ramlade, men man känner väl ganska fort att det kommer inte sluta så bra. Han har väldigt hög fart och kommer i ryggen, så det är läskigt när sargen delar sig så. Så ja, än så länge vet vi inte så mycket, så hoppas det går bra. Ni får gå in i omklädningsrummet igen och få ladda på. Vad säger ni när ni är inne i omklädningsrummet och väntar på att få gå ut igen då? Nej, det tar ju en ganska lång stund, så det är väl bara att samla oss som grupp liksom, och vi kan inte påverka så mycket av det nu, utan vi får bara gå ihop och fokusera på spelet och göra det för Felix liksom. Får vi se nu i efterhand hur det går. Och det gjorde ni ju verkligen. Islossning för hela laget egentligen. Ni slutar med att ta 2 poäng och vinner med 12-2 mot Bollnäs. Det säger ju ganska mycket, eller hur? Ja, verkligen. Synd vi inte fick hålla nollan bara, men det är ju lätt att det blir så när det rinner iväg lite. Men ja, det var väldigt skön och stabil seger. Känns det som att ni verkligen spelade för Felix från att det som inträffade? Ja, absolut. Man har ju gick ihop som grupper och gå ut och köra. Hur viktigt tror du att det är för dig att få göra 3 mål inför fortsättningen? Jo, men som forward är det ju skönt att göra mål, såklart. Så det är väl viktigt för självförtroende och så att känna att man är med och bidrar. Tack för kväll.